Sådär. Ja, vad är det? Men jag kan inte se. Då får du skämt till, för jag är inte i mitt rum nu. Bra. För mina kusiner kollar ju där. Och jag kan inte... På ditt eget rum? Ja, det är så jobbigt. Varför är de in på ditt rum? Jag har tvn där. Vad heter det, Miskel? Är du? Men kan du skämdela så får jag kolla. Ja. Jag lägger... Du får 32 stycken. Ja, men sätt dem inte i mitt inventory. Då måste du göra mig till creative, för jag kan inte dö. Om någon slår mig eller så, för jag har jättelite hopp. Okay. Sätt dem i min ender chest. Jag lät inte göra det. Men då kan jag göra det. Jag ser att jag tar ender chest. Där, sen. Okej, nu är vi inne i din ender chest, hoppas jag. Okej, skäm dig. Jag ger dem till dig sen. Ja. Men nu. Jag skäm dig, eller så får du kolla. Ja. Skämdelar du nu? Jag skämdelar nu. Vänta, jag ser inte. Ser du nu? Vänta, jag kan göra det upp dig själv, för jag tror inte man kan se på mobilen om det är... Både om det är fler som... Ja, men jag kan skicka en screenshot. Vad sa du? Jag skickar en screenshot. Ja, det kan du göra. Vänta, jag tar ett får och så sätter jag taggen på ett får. Chill. Ja. Okej, nu har jag lite screenshots, nu ska jag gå in i Sky. Okay.